När jag såg första klippningen så kände jag bara shit, den här filmen måste ut i världen. Det här är en annorlunda film, skapad av bara 4 personer. Så utan Eriks hjälp så hade den aldrig släppts, och definitivt inte på bio. Ja, de här 4 grabbarna från Västerås spelade in det på en testvisning av sin långfilmsproduktion som de bara gjort på skoj, och jag blev helt blown away. Guy Manley, A Real Movie är en homage till 80-90-tals action blandat med skalan av superhjälte-fantasyfilmer. Ja, det är en riktig berg-dalbana. Filmen handlar om världens kändaste hemliga spion, Guy Manley, som får ett sista uppdrag att döda stadens rikaste och ondaste man, Rich Cash. Om du gillar overkill action, humor och rock'n'roll, så Guy Manley är verkligen A Real Movie för dig.